Hur länge har du haft honom? Nästan 3 månader. Hur kom det sig att du skaffade hund? Jag har ju alltid velat haft hund sedan jag var 7 år. Och sen så kände jag väl nu att det var perfekt timing. Så jag flyttade hemifrån och liksom har möjlighet och sådär. Sen har mina föräldrar alltid varit så här, nej men jag vill inte att du ska skaffa hund för då är det jag som får ta hand om dem. Sådär, föräldrarna du vet. Är det mycket jobb med en valp? Ja, det är ju 24 timmar om dygnet. Det är jättejobbigt i början. Man får springa ut typ 4 gånger per natt liksom. Så jag är kissnödig! Och så sitter de. Fast då vet, i början är det ju att de vet ju inte hur de ska säga till. Utan det är så här, och så händer det inne liksom. Men det var ju inte jag visste innan. På något sätt. Nej men, tyst då! Han kan vara väldigt, väldigt aggressiv. Så att när folk kommer fram till mig så är jag så här, gärna inte nu. För att han kan vara väldigt splittrad och liksom, om man stör honom i fel tillfälle då. Så jag vet ju själv, jag är ju liksom sår liksom. Är Matte lika envis hon också? Ja, precis lika envis. Jag är inte ofta förbannad, men när jag blir förbannad blir jag jäkligt sur liksom. Sådan Matte som en hund, så är det väl. Det är så de brukar säga. Och nu vet du att det vankas bullar, eller hur? Är han duktig på sök och sånt? Du sa att du hade varit på en valpkurs med han. Ja, nej, han förstår inte riktigt det än, faktiskt. Han förstår inte riktigt det. Hur har livet förändrats när Lukas har kommit in i bilden då? Väldigt mycket, väldigt mycket. Jag har aldrig haft några rutiner riktigt. Rutintider mest. Jag har alltid varit så himla flexibel. När jag skaffade honom så blev det helt annorlunda. Det var upp klockan 8 liksom och det finns ju inte ens för mig. Hänger han med i turnébussen om ni ska ut? Han har faktiskt aldrig gjort det än, men jag kan tänka mig att om det kommer någonting vi ska göra så tror jag faktiskt, och han är äldre. Vad tror du de andra i bandet tycker om det? Det är ju jag som har skaffat hund, det är inte dem liksom. Och jag tycker att de inte ska bli så himla drabbade av det. Kan han några tricks? Ja, han kan ju vacker tass och sådär. Får vi se? Absolut. Hit. Vacker tass. Nej, andra. Vacker tass. Duktig. Nej, stanna där. Stanna där. Nej! Så, sitt. Pussa mamma. Nej. Puss. Puss och klapp på kinden också. Ja, jag fick en klapp också. Lukas, vill du gå ut och kissa? Skulle du kunna tänka ett liv utan Lukas idag? Nej, absolut inte. Jag ångrar mig inte ett dugg. Det känns 100% okej. Rätt mysigt.